Ja, här har vi då filmning del 2. Nu är vi passerat snart 26 kilometer. Och nu har det öppnat upp sig och blivit så här underbart. Fast just här var lite blött då. Ja, här framme är det lite högre terräng. Så här blir det torrt och fint. Solen tittar fram. Klarblå himmel. Salskalv att löpa på. Benen, allting från midjan och neråt. Trötta, men inte ont någonstans. Ja, ut på lilla Mörsy på oljan förstås. Han har inte jobbat så hårt idag. Två, tre kilometer salskalv hem. Tillbaka till bilen. Det kan inte bli bättre. Men fort går det inte på de där trötta pinnarna. Rött.